För mig handlar omställning om att ta tillvara de möjligheter som ligger i ny teknik och i en utveckling av vår arbetsmarknad där nya jobb både försvinner och tillkommer och förändras i en väldigt hög grad. Det är någonting positivt, och det vi behöver säkerställa då är att vi har omställningssystem som ger trygghet för individen att kunna ställa om. Det handlar om våra trygghetssystem, det handlar om en aktiv arbetsmarknadspolitik och det handlar sist och inte minst om partsmodellen, hur fackförbund och arbetsgivare tillsammans utvecklar kollektivavtal. Det här är ju liksom grunderna för den svenska modellen som är unik och som vi alla behöver värna. Det betyder att man ska göra något annat i sitt jobb, att man ska utveckla sin identitet, att man ska göra det minst, tycker jag, en eller ett par gånger i sitt yrkesverksamma liv. Av det skälet att vi lever längre, att trycket på förändring, inte minst med digital teknik, förändrar arbetsmarknaden snabbare än vad vi hade trott. Och omställning är så att säga sättet att du själv ska komma bra ut i all den förändringen.